Tränare, skötare och kusk till Lasses Tara är på plats i vinnarcirkeln för att ta emot priser. Vi börjar med Seb som körde. Gratulerar. Tack så mycket. Hur såg det här ut på förhand, tyckte du? Jag tyckte det såg lite intressant ut. Såklart beroende på vad det skulle bli för löpningsförlopp och sådär. Men det, ja, hästen var fin. Vad fick du för indikationer från stallet? Men hästen gjorde bra lopp sist efter lite paus och det lät uppåt. Så det... När bilen släppte då, vad var första taktiken? Trodde kanske jag skulle få överta Felicia, men så därför provade jag hålla ut Marcus häst där. Men så fick vi svar och då fick vi lugna oss lite och så smög vi ut varvet kvar. Och sen kändes det som att vi hade loppet under kontroll, men vi fick en bra utmanare till slut ändå. Ja, hann du bli orolig? Ja, lite. Det kändes som att det stod och vägde lite grann. Men hästen sträckte ärligt på sig. Du, ditt år, 1,6 miljoner, du har dubblat från fjolåret som kusk. Ja, det har ju varit bra såklart överlag. Samtidigt som man kanske hade velat vinna något fler lopp, men det, så är det väl alltid. Det brukar låta så när vi försöker hylla. Men stort grattis till det här. Tack så mycket. Vi ska prata med Josefin också, som tränar. Grattis. Tack så mycket. Vad tycker du om det här? Otroligt roligt. Vad var din känsla inför det här loppet? Nej, men jag tyckte väl att Tara var en av dem, eller de av mina två hade bäst chans att vinna idag faktiskt. Och så blev det. Hur ska du beskriva den här hästen? Det var otroligt roligt att få vinna en sån här dag på Valla. Det är ju fantastiskt roligt. Och Lasses Tara, hur är hon? Ja, hon är en snäll tjej som, hon är väldigt enkel och nej, men det är jättetrevligt. Snyggt jobbat och grattis. Tack så jättemycket. Josefin Ivehag, Seb Jonasson och Lasses Tara.